Gäddfemman 2022 presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Gäddfemman har återigen tagit sig norrut. Våra butiker är samlade på ett och samma fiskevatten där gäddan äter både vitfisk och laxartade fiskar. Ett brett utbud i ett ekosystem i mångfald håller stor och välmående gädda. Det har varit mulet med relativt låga temperaturer och ett snabbt byte till full sommar. Det ska bli intressant att se vad det gör med fisket och hur våra butiker tar sig an en sån väderomväxling. Våra eminenta Tackle Shop Productions butiker är redo och laddade för nya utmaningar i Gäddfemman 2022. You say yes and I say no. Baby, won't you please let go? I am happy and strong. I know what's going on. Know what's going on. Try to say it with a song. I'll keep on keeping on. Keep on keeping on. Try to say it with a song. I'll keep on keeping on. Keep on keeping on. You gotta keep on keeping on. Hallå, Ridder Ruda här och sidan om mig är vår storfiskhunter Röstarnas. Sportfiskejantens egen påläggskalv. Vi har gett oss iväg en bra bit hemifrån honungslandet Skåne alltså. Och ja, tittar på mycket skog, klara fina vatten som är stora. Mycket stora. Ja, vi har haft en väldigt sen vår eller lång vår eller vinter får man väl säga. Så att, och nu helt plötsligt bara knäppt till här och blivit högsommar. Det är pissevarmt om jag får säga det så. Och det har ju smällt till nu precis känns det som. Ja. Så det är liksom, ja det har inte kommit igång riktigt än men det här värmen kan ju säkert sätta igång fisken en hel del tror jag. Förutsättningarna är där, det är bara upp till oss nu. Ja. Så nu kör vi. Yes. Gött. Och då är det dags igen. Och denna gång är vi uppe i Nordsverige. Det är ett sånt magiskt ställe. Det är så vackert. Det är schysst natur. Det är super fina skogar. Kristallklara vatten och riktigt brutala dödsmörda gäddor. Det här blir hur coolt som helst. Det är vansinnigt gott väder. Soligt, varmt. Men det har ändå gått ganska så snabbt nu sista veckorna kan man väl lugnt säga. När vi var här lite på rek förut då låg det is i viken och det är 2 veckor sedan och då är det badtemp. Inte i vattnet men det är i alla fall strandläge bad. Ja, det kommer bli en magisk säsong. Alla 5 team på samma vatten. Stora fina vatten. Alla har lika förutsättningar. Samma chans för att ta hem det. Fast det blir det ingen med. För i år är det vi som tar hem det. Det finns ingen snack. Det är bara vinst som gäller. Jinx, men vi går för den idén. Vi går. Det är all or nothing. Ingen kommer ihåg en loser. Så är det bara. Det ska bli en stor pokal den här gången till Team Sporting. Så är det bara. Första gången i Gäddfemman, en riktig ära att få vara med i detta. När jag fick frågan av Karl här så ja, det var ju bara att tacka ja direkt. Vi fiskar ju ganska lika du då. Ja, absolut. Båda två har idéer och pratar med varandra i båten så det är kanon.
Ja, förutsättningarna i de här vattnen som är här, det är skillnaden, den stora skillnaden är att det är klarvattensjöar. Ja, inte jätteofta jag har fiskat så mycket klarvatten tidigare, men Gäddor är gäddor. gäddor är gäddor och vi ska få dem att hugga, absolut. Och det är bara att nöta. Jaha du Jonas, second place is the first loser brukar det heta. Så är det. Ja, vad menas med det? Att det är inte bra att komma tvåa. Nej, det är snarare en förnedring skulle jag vilja säga. Och det får ej upprepas. Aldrig mer. Vinst eller försvinst kan vi säga, om vi ska skämta till det lite. Det enda som kan sätta käppar i hjulet för oss, det är vädret. Vädrets makter. Ja, så är det ju. Det är ju lite vindstilla och grejer här, men jag tror ändå när gäddorna har lekt nu och ska äta upp sig att de kommer nog smaka på våra grejer, det är jag säker på. Vet du vad jag funderar på? Nej. Jag tänker på den där berg- och dalbanan. Vi började här. Vi landade här. Ja. Vi tog oss ända hit. Du förstår tendensen i det hela. Absolut. Men trender är till för att brytas. Kanske är så. Så vi får se till att hålla det på den nivån. Det är så fruktansvärt kul att få fiska i förhållandevis ofiskade vatten. Där det är enormt bra bestånd av gädda. Och stora gäddor som vi ska få jaga efter. Så att det är lite av ett privilegium faktiskt. Att få vara här och förhoppningsvis kroka på en rejäl bit. Och inför det här så lovade jag att det kommer ske något magiskt. Och jag håller alltid vad jag lovar. Så jag kan garantera att jag kommer leverera. Jag kommer hålla dig till det och det kommer de garanterat att göra. Det kommer bara hagla in meddelanden om inte du levererar. Jag älskar det. Ska vi lägga ner det här snacket och upp till bevis? Just nu så är vi sist. Vi är delad 0 poäng med alla andra. Det är nu all det här regerande mästare, skitsnack, bla bla bla. Just nu så är vi på 0 tillsammans med alla andra. Nu gäller det att beta sig upp i toppen på tabellen. Det är nu det gäller. Det är nu det gäller. Nu smäller det. Fan, nu kör vi. Kom igen nu. Gäddfemman-butikerna gör sig redo medan vi går igenom reglerna. Teamen räknar sina 5 längsta gäddor och en dagspoäng om 1-5 ges i slutet av varje fiskedag, alltså 2 episoder. Vi kommer även att hålla koll på Big 3-poängen. Varje dag får de med sig sin längsta fisk och i slutet av hela tävlingen läggs de ihop och Big 3-poäng om 1-5 delas ut till teamen. Det team som då har flest poäng med Big 3 och dagspoängen ihopslaget vinner gäddfemman. Skulle något team ha samma längd under tävlingen så tilldelas den högre poängen till det lag med längst toppfisk. Vi kommer att gå igenom resultatet under tävlingens gång och ser fram emot en spännande säsong av gäddfemman 2022. De kan stå ända här ute. Ja, vi börjar jättetid. Ja, det här kanske är att ta i. Men kan vi skanna och se om betesfisk först. Nu har vi kommit till första spotten som vi har tänkt att fiska på. Ett intressant sund. Där vi tror att det står en massa betesfisk. Vi hoppas på det i alla fall. Ja. Just nu på att kolla lite av området här. Ja, baserar det på om vi ska stanna eller inte. Men jag tror vi kommer stanna här fram och ta några kast i alla fall. Vi har ju långsammast båt så vi hamnar ju lite efter i starten. Och de ställena vi tänkte åka till tror vi de andra kommer ta. Ja. De är så uppenbara de ställena. Så att vi tänker lite utanför boxen och fiska på områden där ingen annan kommer fiska. Ja. Det ser inte så jäkla hett ut här men det är superhett. Det är superhett här, det är säger superhett. vi. Ja. Vi fiskar fan aldrig på oheta ställen. Nej, det gör vi inte. Nej. Vi åkte förbi här igår och det var riktigt
roligt att se all betesfisk som har. Sätter på en liten klippvajt, det är lite djupare. Vi startar utanför våran spot här. Jag kör en McRubber Hulken då och börjar med. Källoriggad, fiskar rätt sakta till en början med. Kör vi då! Kör vi så det ryker. Det är en väldigt stor, alltså extremt stor sjö det här. Ja, man kan åka ihjäl sig på sjön. Vi har väl gått mot strömmen lite också. Vi vet ju att vi såg i starten att i stort sett alla utom giganten körde norrut. Och vi vet att norrut, där håller mycket, du får mycket mer fisk där. Där kan man ha väldigt actionfyllt fiske. Du kan få på 30 fisk om dagen. Liksom. Men här kommer det vara, inte dugga lika tätt mellan huggen. Men som sagt, förhoppningen är att vi kommer hålla ett bättre snitt och få ett bättre papper här. Gameplan, det är väl att vi fiskar här i alla fall. Vi ligger det här flak här, eller det här gräsbältet här ligger vi i 3-4 timmar. Och sen får vi se hur det är steg 1. Ja, så kom igen nu farfar. Du har ju lovat vinst så att nu får du visa. Jajamän, så har vi dem. Vi har varit väldigt så här ambivalenta som det heter. Var vi ska ta vägen i sjön. För vi har faktiskt fått fisk på väldigt många ställen. Men vi gillar ju vikfiske eftersom det är det vi är vana vid. Så vi har kommit in i en stor lekvik. Utanför oss så har vi ett litet vassbälte som senare brantar ner. Och normalt sett, om det hade varit en normal vår skulle jag tippa, så hade det varit ett jättestort gräsbädd där ute. Och det var precis där vi träffade på Sporting. Så att vi kommer att fiska av den i viken. Se om vi kan vittja den och förhoppningsvis fånga lite fisk. Jag kan säga som så här att jag kommer antagligen börja med den här nya Rapala Hakku i snaskarmörten som Ulm har designat till oss till gäddfemman. Det fiffiga med hackun här, det är ju oftast när en stor gädda har tagit betet och vränger och har sig, så kan ju alltihopa liksom vrida sig ur munnen. Men detta här är som ett litet release-tackle. Så denna här sitter som om du hade fiskat med en jigg i munnen och betet utanför. Så att du tappar faktiskt klart mindre fisk på den här. Vi har räckat fram ett gräsbälte som går på 1,5 till 2,5 meter. Där gräset precis har kommit upp 50-60 centimeter. Och det är där vi har hittat gäddorna. Så här ska vi stå och nöta för att få våra papper. Ja. Och sen får vi se hur länge vi står här. Förhoppningsvis så står vi här hela dagen. Men planer är till för att ändras. Och det är ju Hulken som åker på för båda. Det är ovanligt att vi kör samma färg. Ja, det är men det är ju för det här vädret som den är framtagen. Ja. Jag börjar med en Gator. 22 cm Hulken med UV-krokar. Och en Kuma Swim. Nyhet. Yes. Jävligt cool. Jag är så taggad nu. Så nu fiskar vi. Hörru, kör vi. Skitfiske. Kom igen nu. Kör en Pierre nu för fasen. First class boom. Ja. Okej, bit. Jajamän. Så ja. Du, om det här är en fisk så är den tung, eller så har jag krokat med en stock eller någonting. Ja, nu kom knycket. Men det här känns bra, Björn. Ja, det är lugnt. Den är bra. Den är bra. Jag är med. Kom igen, närmare. Måste du... Fan, vilken bra stå! Såja! Härligt, Jakob. Det är så sjukt. Den där är fisk på pappret direkt. Det är så sjukt. Kuma Swim, första kastet. Först boom. Pierre, love you buddy. It finally happened. Det där är bra. Bra. Kuma Swim. Första kastet. Hulken i det här ljuset. Med UV-krokar från BKK. Helt magiskt. Äntligen. First gas boom. Så ja. Jävla härligt. Det här är världens bästa känsla. Babbig tjej det där. Det där är fint. Ska vi se. Den här madammen. 97 Jakob. Okej. Magiskt.
konstigt. Alltså de är så tjocka. Bring me some love. Jag högg direkt när vi körde release på den andra. En liten tjockis. Den är inte så lång, men kolla vad de äter. Nu är de i hunting mode. Så det gäller för oss att ta vara på den här tiden nu. Ska vi se hur lång hon är. 80? Ja. En helt okej fisk att få. 80 centimeter. Back and forth. Hulken i det här vädret. Mulet tillsammans med huvudkrokar. Vi ska hoppas att det är melodin, men det verkar ju så just nu i alla fall. Älskar du inte när planerna går i lås? Jag älskar när planerna går i lås. Vilken härlig start av Gäddfemman 2022 för Team Jiggar.nu som tar 2 fiskar innan vissa team ens gjort sina första kast. Det här försprånget kommer kunna ge Jiggar.nu en stor fördel under dag 1, för att inte tala om känslan och förtroendet i sin strategi som för tillfället ligger på topp hos Björn och Jakob. Idag, det är lite mulet, så jag sätter på en guppy i färgen Dofsingen. Tycker den är så fruktansvärt fin. Lite muggigt bete för muggigt vatten. Första kastet, Gäddfemman 2021, 22, 23. Vad är det för år? Jag vet inte. Se om de står lite utåt till. Vi ska inåt där, men måste fiska av här ute först. Vad tror du, Håkan? Tror du det snaskar här? Yep. Vi gick ju in med världens finaste väder inför detta och första dagen här är ju magisk. Första dagen som molnen är framme. Ja. Vi hoppas ju verkligen på att det kommer gynna fisket. Ja, när vi kom upp igår så var det 28 grader ute i bilen. Så att, ja. Svartonker har släppt ett nytt chatterbait som egentligen inte ser ut så här, men jag har modifierat det lite. Vi vet inte riktigt vad det heter, det är så nytt så ingen vet det, men vi kallar det Max Chatter. Så jag har gjort en Max Chatter McRobber Dansken edition, och jag har alltså adopterat en McRobber på chatterbait och lite förlängning med krokarna. Den är brutal i vatten, den låter som en helt gusttåg och en mega profil. Jag tror det ska till. Ja, fisk! Åh, nej! Fan, den klev av! Helvete också! Börjar bra, börjar väldigt bra. Ja, de är här i alla fall. Första hugget tog ungefär 10 minuter. Skit också. Då lägger jag en ankring här någonstans. Lite oroväckande här vi hade kontakter sist. Men vi hade ju hela vägen ut oss sen. Eller inte hela vägen ut, men en bra bit. Fan, det kändes fan som det var någonting framåt stötte på min dag. Nej! Ja, fan! Det var... Hade du det? Nej, den hängde sig i jiggen. Fan också. Den behövde vi rösta. Alltså den var bara liksom på peta. Ja, men det var nog det jag kände ett sånt, men det visste det blev ingen virvla. Men... Ja, bra rösta. Ja, det är en cykelpump. Ja, men skitsamma. Oj. Så jävla pumpig är den inte, den är ju låg. Ja. Den är inte pumpig. Den är över en meter. Ja, nej. Jo, det är den fan. Ja, den är snudd på. Fan vad gott! Ankrar ut. Jag bara släppte Pigge Kjell Junior, Dofsingen. Det är så sjukt att de kommer. Du vet, hemma får du bara en chans. Alltså, här kommer de igen. Alltså. Det är så jävla spännande när man har haft ett... Första jävla fyran i hoven där. Det tog inte så jävla lång tid. Fy fan vad nervös jag blev. Då hoppar vi med utbrädan. Vi ska vara redo med våra fiskar. Nu small det på. Det är inte svårt att höra
Ridde börjar... Vad kan man säga? 99. Det var det jag såg ju på här. En härlig start alltså. Skojar du eller? Va? Ja, då är här lite fisk inne som vi trodde. Sen snaskade jag på en liten dofsing. Liten diskret guldfärgad historia. Lite, ja, det kändes som ett rätt val här inne i det här lite klara grunda vattnet. Nu är vi igång. Vi har placerats precis utanför gräsbältet och kastar förbi gräsbältet. Vevar den. Ah, det är helt otroligt. Second cast, boom! Jag är med. Hur känns den? Det är så hunting mode just nu. Den känns tung. Det gäller att kapitalisera på Nej, den. den kommer på ytan. Den är inte stor. Den är inte stor. Men den är... Ja, det vet vi inte. Det är ju en fisk. En fisk. Ja, den där ser du. Den är okej. Skenan ligger längre bak. Den där är inte jättedålig. Nej, den är okej. Är det en 80-fisk så är det en 80-fisk. Andra kastet. Andra hugget. Den jävla koman, den är helt magisk. Ja. Är du med? Ja, jag är med. Ja. Det där är en 90-fisk. Båda två har smält på huvudet på koman. Mm. Helt sjukt. Helt sjukt. De är i en hunting mode. Vi klipper krokarna. Ibland så sitter de jävligt dåligt. Då får man direkt, som man säger, alltid ha en avbitare. Bättre att byta krok och spara fisken liksom. Magiskt. Min puls alltså, den är helt... Ja! Nej! Jag stoppar den och vänder på mig. Alltså, det är så sjukt alltså. Så jag precis naggar på lite gräs. Alltså, ta den nu, kom igen. De är sån jävla hunting mode alltså. Vi kör varannan. 86 centimeter. Yes, bra Jakob. Fin fisk på pappret. Nu får den se vad jag vill fiska. De kanske inte har vaknat än, gäddisarna. Ja, men vi är inte på sport för fan. Nej. Vi har chansat och gått lite för tidigt. Nu kan vi få se på annat när vi kommer in här. Snask. Nej, det var inte snask. Jag tror det står en riktig ross här i faggarna. Ja, de borde ju bara gå upp och slaska i sig den här skiten, så är det ju. Ja, våran första fläck som vi hade tänkt att fiska på levererar ju inte jättebra. Så nu letar vi oss in i ett litet system, ett litet marsystem, se om de står lite grundare i det. Provar att gå ut lite grann och kastar in lite utanför det här. De kanske inte har gått in här. Ja. De kanske inte har tryckts in här. Nej. Okej, jag har fisk. Har du fisk? Jag har inte ens känt den. Ja. Det var ju tur att jag plockade fram tången då. Ja. Men det är första fisk. Absolut. En större ska vi ha. Jag trodde jag satt i stubbvassen. Så jag ryckte till en gång och sen bara följde det med. Så det... Men något står det ju här. Men en första fisk på pappret är ju ack så viktigt. Framförallt för demonerna i huvudet när man börjar stå här och inte tro på vad man håller på med. Nu fick vi ju svar ändå direkt att fisk finns det ju och de vill hugga. Det är ju, alltså vädret är ju kick-ass idag. Det är sånt jetväder idag så det är helt galet. Igår när vi stod då var det 27 grader varmt ute. Nej, får man inte till det idag då får man ju aldrig till det. Kolla här nu. När han får den hållningen.
säg upp de andra lagen, så här. Bara för helvete, han har gått in i roast mode. Alltså fan. Puckelryggen. Ja, när du fäller fram den då är den bra då alltså. Vi börjar här inne och känner av detta här väl. Och så hoppas på att det står någon till. Sen tror jag vi tar oss, vår taktik är ju, vi får ju bli och fiska av de ställena vi har haft lite kontakt på innan. Så hyfsat effektivt som vi kan liksom, utan att spilla för mycket tid. När det gäller alla sådana här produktioner så måste man ju träna lite innan och hitta ställen. Och det tycker jag är viktigt när man kommer att upp här, att man liksom bara betar av så många ställen som möjligt och har så många spots man bara kan. Så att vi har väl i alla fall minst 10 spots vi har fångat fisk på. Så det är ju så vår dag kommer att se ut. Vi kommer bara mala igenom alla de här ställena och hoppas på att där är 4 sådana till som röstaren fick. Planering och strategi är avgörande när det kommer till tävlingsfiske. Lär känna ditt vatten och försök hitta nyckeln som med tiden kommer att låsa upp även nya vatten för dig. Jag tänkte visa ett litet tips på hur vi tänker och hur vi ser till att hitta gräset här. Vi kommer från en ganska djup kant på 4-5 meter och så går det att sakta upp och det är liksom ett sandbotten eller lerbotten. Och precis när vi kommer upp i branten upp till 1,5-1 meter, där växer gräset lite mer. Och gäddan behöver lite mer gräs för att liksom kunna stå där. Och det blir ett perfekt jaktområde. Jag ska visa hur det ser ut på lodet. Som ni ser här i branten kommer gräset. Svårt att se här, men det är lättare att se just på downen. Där ser vi gräset och det här är de står, gäddorna. Och det jag gör för det enkelt sen när jag ska fiska av, det är att jag tar waypoints där gräset ligger för att veta exakt hur jag ska placera båten och kasta. När man är ute så här, att man inte har några speciella riktlinjer att gå på, det är bara vatten, så är det här extremt bra hjälpmedel. Först och främst använd autocharten, se till att waypointa där du har gräset så du kan placera och fiska effektivt hela tiden. När ni har waypointat gräset så vill ni inte stå i gräset, ni vill stå utanför gräset och kasta över gräset. Såklart. Det är därför det är så viktigt att sätta de här waypoints så att man har gräskanten. Prova det! Bra tips från teamjiggar.nu som är i toppen av vår scoreboard denna förmiddag med sina 3 fiskar på pappret. Giganten har landat dagens än så länge längsta gädda. En fisk på pappret har också böjda spön medan Team Upplev och Sporting ännu inte kommit in i matchen. Hugger det inte här, då är det ju något som är inte som det ska. Eller hur? Ja, vi får hoppas det gör det. Jag tror jag hade något. Hade du det? Ja. Det var en som var på skitet. Ta det lugnt här då. Ja då. Nej, han var där i. Det var något som rafsade till i alla fall. Men det var väl här vi fick några stycken. Ja, det var här. Det var riktigt jävla bra här. Här ser det så jäkla hett ut. Alltså, de har lekområden här innanför. De har precis lekt och kommit ut från lekområdena. Det kanske inte funkar riktigt som det ska. Ska vi kolla haket under bron? Hålarna där. Nej. Om det är all den här betesfisken som var här och gått ner och ställt sig där. Det ska jag inte tänka mig. Tror du inte det? Ja. Det är något lustigt, vet du. Jag säger att vi ger upp på det här stället. Vi skiter i det. Jag tar ett kast till bara. Gör det. Ta ett kast till. Vi lägger inte mer tid på det här. Jag byter till en Recon Tail fast jag plockar bort tailen. Du kan alltså fiska den med tail och utan tail. Förut satt en sån här tail på. Men nu går den lite långsammare och det här betet, det slår som vanligt. Men även när du stannar så vickar den ner så här. Så det kan vara otroligt tätt.
Nej. Eller är det bara jo, det är en snipa. Härligt kol. Ja, det här var första kastet med en Recon Tail. De växer. Nu ska han få gå tillbaka snabbt och kvickt. Oh. Hjärtat känns så här. Att jag skulle vilja ha större fisk. Om vi lever ihop de två så det blev en meter. Då hade vi varit nöjda. Ja, det där hade inte blivit en meter på de två. Nej. Lite stolpe in här, det är lite kul. Vi behöver det. Vi kommer inte få hundravis med nappen. Nej, det är det jag säger. Så att den där, det är klart, det svider ju. Fan. Bränna fisk, det är... Ja, den där var jobbig. Men det här är ju som sjuk chansning för att du får ju inte lika mycket här uppe. Säg att man står här vid 1 och inte har dragit en fisk. Då ligger man efter. Då... Ja, det är 3 lag som har fyllt papperna. Ja, alltså. Och giganten, de har ju redan en. Så att de andra båtarna, de har ju redan dragit minst 2 var. Nu ska vi glida. Nu ska vi inte... Tror du inte? Nu ska du inte förstå Pictor. Nej. Björnan sa att de kommer inte få mindre än 30 fisk imorgon. Nej, det är Håkan sa. De får minst 40. Och vi får max 10 om vi stannar här. Så vi ska inte bränna för många av dem. Jag tänkte jag skulle stoppa i lite någon form av rassel i den här McRubbern. Gör den ännu hetare. Alltså. Så jag har faktiskt Darts sådana här små kit med massa attiraljer. Jag har allt från sådana här små hylsor som man kan sätta framme i här för att få lite mer rassel. Rasselstavar. Jag har ju sådana här små blades man kan skruva under eller ovanför sin jigg. För att ge lite extra attraktion. Till och med både och lite skrammel och glim. Men jag tänkte jag skulle ha faktiskt en helt vanlig rasselstav i mässing. Som ger lite mer tyngd åt paddeln så den liksom slår lite mer och ger det här tickande ljudet. Och fördelen med de här är att de går inte sönder som de har vanliga glasbehållarna. Så prägar vi ner här. Så. Härligt tickande ljud. Håll i grejerna. Tar de hörna och vrålar. Han har ledsyn, dansken. Ser du det? Robin då? Han kan inte höra någonting för han, om du tycker jag snackar mycket så snackar dansken lite mer och lite högre. Han ser bra men han hör jävligt risigt. Ja. Trumhinnorna är utnötta. Ja. Vad rädd jag blev. Ja, den här känns liten. En jätteliten bebis eller? Ja, det är en bebis. Men det är kul. Som sagt, kan ni koka av dem direkt vid båtkanten. Fortsätta fiska. Ingen onödigt kladd. Men som sagt, fiskar man gädda där det hugger man väl åt. Bonus om det kommer en stor. Aj, nej. Really? Ja. Det var ju inget snack där alltså. Ja! Gör inte sådär Jakob. Inte över... Jag var så nära att det blev av ett spö där. Satan i gottan. Är den bra? Jag har ingen aning hur den sitter. Alltså, den går ju bara på sidan så den kan vara liten, den kan vara stor. Ingen aning. Inte en aning. Jag fick 2 chanser på den också. Det märks ju att de är på hugget alltså. Men den är okej, tror jag. Tror du det? Nej. Det är en fisk. Skriver du den? Yes. Jag vill se här. Den överstiger inte cykelpunkten är. Ja, kul. Fick 2 chanser på den här. Eller så stod det 2 fiskar där borta. Hon får gå direkt. Säg bara. Hulken alltså. Som bara trashar betorna. Hulken, huvudkrokar. Jävla coolt. Jävla konstigt, de hugger liksom mitt ut på. Det var ju inte upp på det grundade nappade. Jag hugger ju typ jämsides med pinnen. Nu hade jag en. Fan. Hade du det? Ja. Det var bara...
De bara stötte till det, vet du. Tror inte de är i hugget alls. Välkommen till Skämma ut sig 5:an. Här har vi team Upplev 0 centimeter. Jonas Milton. Kungen av blanka klinga 0 centimeter. Håkan Hängläppen Fransson. Ryck upp den nu för fan. Någon som har lagt en besvärjelse? Är det någon? Kan det liksom aldrig börja så här att man bara slaskar igång och det bara hugger konstant? Det gör det aldrig för oss. Ja? Vi ska jämt få kämpa, det ska gnagas och det ska hållas på. Ja? Jag tror Jakob i Jiggar är en riktig voodoo-gubbe. Han har lagt någon besvärjelse på båten. Ja, det är väl allt möjligt skit här i båten. Han har byggt en miniatyr av våran båt. Mm. Så han har suttit och stuckit nålar i båten. Nu sätter jag på en Red Ghost och får vi se vad som händer. Knott in hela voodoo-dockan med blanka papper. Red blank. Nu är det dags för ett platsbyte. Det här levererar inte. Vi ska åka in i en vik och spana. Jag har sett på sjökortet att det ser jäkligt hett ut där inne. Det borde vara hett. Be till gudarna att inte böjda och jigga där inne. Nej, vi får hoppas. Ja. Kan hoven vara där? Jag ska lova att aldrig mer säga satan i hela mitt liv. Då kan jag få en gädda. Det är hemskt. Det är helt sjukt. Ja. De har en röd båt. Ja. Ser du någon här nere? Jag ser inte någon. Är det inte en båt där inne eller ser jag syner? Jo, där är de. De jävlarna. Men det gör inget för då måste vi snabba oss på så vi hinner in där. Ja. Ja, men jag måste bara komma över det jävla stenpartiet. Ja. Har vi otur så lockar de oss här då. Vilka kommer här? Jiggar, gigant. Nej, jiggar ligger utanför. Då kommer väl Håkan med sina Magic Finger. Magic Finger och så tar en bamsing. Där har vi varit. Men det är... Det är fiske. Det är fiske. Ner. En liten. Nej, men det är inte det jag menar. Vi måste ner till vår plats om det är Upplev som kommer. Jag vägrar att de ska ta den här platsen. Fan, jiggar ligger på våran spot som vi har tittat ut. Jajamensan, de ser precis var vi ligger någonstans. Ja, här är vi. Har vi hittat det här stället och har de hittat det här stället? De är smällfeta allihopa alltså. Jäkla fin kondition på dem. Nu kom precis Upplev i närheten. Det innebär att för våran del, vi får inte lämna den här hotspoten. Då kommer de nypa den här. Har vi hittat den här, då har nästan garanterat de också hittat den här spotten. Har du en? Ja, den stod där fortfarande. Ja. Den har fått stryk det. Jädrar vad stryk den har fått. Från Red Ghost också? Ja. Det är ganska nyligen den har fått ett bett också. Det. Ja, jäklar. Ja. Riktigt stryk. 55. Westinfynd. Red Ghost. Kanon. Lättfiska som tusan. Bara veva, görka. Men vi vill ha större fisk. Är det inte så, Patrik? Jo, definitivt. Du vet att det finns här. Och det känns ju jäkligt rätt med tanke på gräset och komma upp. Och... Ja. De stora verkar inte vara hemma. Det är det som bekymrar mig lite. Hela våran dag är ju, eller hela våran satsning här är ju en ren gambling på exakt allting. Ingen kommer ihåg en fegis. Det är noll safe-tänk. Ingen så här fylla papper på rätt ställen där man verkligen vet att man kommer få fisk. Nej. Vi ska inte åka till vårt hemliga vatten. Det har vi inte rekat. För det ska vara en jungfrupöl. Och imorgon så åker vi till absolut det svåraste fisken. Vi kommer fiska imorgon, kommer fiska betesfiske i stora djuphålor. Fast det gillar vi. Ja, det är kul. Det är roligt fiske och det är spännande. Ja, vårat vatten har vi inte varit 6 år sedan jag var där sist. Men vi har tagit enorma fiskar i det vatten. Men det är en gambling när man inte har varit där. Men som sagt, man måste testa.
Och dit var alla andra har varit, då är man ju redan 2 på bollen. Har inte varit en kort i våra vatten, då kan det bara smälla helt vilt. Men det vet man inte. Ja. Det är det som är coolt. Återigen det där med safe-tänk. Bara de största betena. Inte tänka att ta något, kanske ta något bete lite så här lagom storlek. Nej, det ska vara det största betet det finns i hela arsenalen. Nej, vi tänker definitivt inte safe. Det är så dåligt tävlingstänk så att det är... Eller ja. Det går det hem då vinner vi hela skiten och det är det vi vill göra. Ja, det är verkligen att gå all in på en gameplan. Men den stora frågan är ju om Team Sporting har gjort rätt i att satsa allt på gamla meriter. Här ute börjar man bli lite skakig när man kommer ut här. Japp. Här är ju grunt hela vägen ut till de pinnarna där ute. Det är alltid svårt när man letar ställen. Vi försöker ju komma hit, fånga en fisk och sen bara sticka. Men det kanske bara stå en fisk. Så. Men det är chansningar man får ta. Åh, fan vad jag vill ha ett snaskarhugg nu. Fy fan. Oj, jävlar en bättre fisk. Åh, han sitter dåligt alltså. Jag får fara från. Åh, fy fan. Den ser bättre ut faktiskt. Är du med? Ja. Soja! Fan vad gott. Det är en övermeter. Ja, det är det. Fy fan. Oj, förlåt. Jag blev helt skakig. Den ser så jävla stor ut när den kom. Fy fan! Stått och fiskat och provat lite olika beten, vilket man måste göra när det inte händer så mycket. Satt på en Pig Shad Junior, dovsingen. Plock, plock, sa det bara. Så jävla cool tugg. Man är inte riktigt med på det. Betet är nästan på väg upp till ytan, så bara kommer de bara klämmer allt. Så jag fick inte till något roligt mottugg, men den ligger i hoven. Så skönt, och det är metersfisk. Ja, den är fin den jäveln. Ja, för fan. Ja, den är 100, där är den 102. Ja, nu. Ja. 102 centimeter skönhet. Fy fan. Ja, nu hovar grabbarna fisk där borta. 300 meter ifrån oss. Så nice. Eller hur är det nice? Det är så nice så att det är nästan för mycket nice. Nu ska jag klämma en till. När det blir sån kalabalik, fisken sitter dåligt och lossnar och det blir en stor jäkla härva. Det är sjukt viktigt att kolla igenom så att någon krok inte har blivit lite rötad eller stingern är skavd eller böjd och något sånt där. Men jag får nog säga att darts, de här stingerna är riktigt bra. De gjorde dem en riktigt mjuk vajer, 49-trådig. Små hylsor här över själva vajerhylsorna som skyddar dem. Och så 2 stycken sån här små spikes. Och det som är det fiffiga med just med denna stingern, det är att den bakre spiken, den är lös. För ni vet ju själv när man har satt på stingern hur många gånger som helst i sitt bete. Slutet är det en stor krater precis i slutet. Då kan man bara flytta den en liten bit in i jiggen och sen är den klar igen. Nu är det så här, skålla. Han bara tryckte ihop på den kroken. Alltså tryckte. Så den måste jag byta. Det som är så jäkla smidigt med detta är en liten fjäderringstång. Zip. Och sen på med en ny. Känns som ska... Jag det känns som jag kommer hugga där som helst. Är den bättre eller? Ja, den är inte jätteryckig, gummi.
fiskar du krokarna också, då blir det ju disco. Ja. Du följer den med. Men säg så här, den har inte ryckt, den har mer... du hade en meters fisk efter. Jag ser den. Hörru. Okej. Jag har ingen aning, men den här går lite småtungt ändå. Satan också. Den här är lång. Den är stor, kom här. Jag kastar vidare. Meters fisk efter. Det här är... Den var ju där och toucha. Den var ju där och toucha. Jag måste ta den där. Den här är... Där har vi metern i alla fall. Där har vi metern, ja. Helt galet. Ni ser ju. Den här var ny för en timme sedan. Totalt trashad. Köttfärs av den. Nya Kuma Swim. Färgen Hulken i det här vädret. Med BKK och UV-krokar. Helt magisk. Stekheta Jakob. Nej! De är så snabba alltså. Jag brukar inte missa. Ja, lite viktig den här också. 98. Igen? 99 där. 99. It's a curse. Magiskt. Men den där metern, den jäckar mig. 98, 99. Den simmar iväg som en stor. Det här är helt galet. Det är sådana här fiskedagar som man sällan får uppleva, men alltid vill ha. Det hugger och hugger och hugger. Det är helt magiskt. På den sidan. Utåt. Ja, ser du? Ett jävla stim. Här är de. Ja, bara ankra här så kastar vi på det här. Är det 4 meter här? 4. Perfekt. De har flyttat ut sig en halv meter typ. Ja. Utåt där tror du? Ja, nu är de under båten också. Fy fan. De är här överallt. Men den stora mattan drog iväg så här. Det måste vara samma betestim. Ja. Helvete. Det första. Fan vad nice. Ingen stor men 70 fisk. Ja, ta han för fan. Om vi nu ska ha något papper. Vad nappade han på? Ja. En bullseye. Vi hittade betesfisk. Om du kollar ekolodet där får ni se. Nu hittade vi där vi letade efter. Betesfisk. Och en gädda i alla fall. Men det kommer fler. Var så säkra. Han kom precis under båten och tog betet. Jag ser betet, kommer han underifrån bara. Snask. Ja, det här är inte... Men han vill ju ha. Inte the biggest one, men vi får nöja oss med nummer 1. Inte tappa den här om man sjunker. 65 centimeter. Ja. 65 centimeter var den första. Hoppas vi får lite fler. Och större. Och större. Hej då med dig. Men även de små är ju... Ja, det är gäddor där också. Roliga. De hugger ju. Jag har haft många hugg idag. Du måste sätta dem. Nej, men de hugger inte. Det är inga hugg. Den här hugger. Ja, den där ja. Jag tror gäddorna står i utkanten och lurar. Ja, det gör de alltid. Utkanten av stimmerna. Sällan mitt i om det inte är väldigt djupt vatten. Samtliga Gäddfemman-team och hela produktionsteamet är medlemmar i organisationen Sportfiskarna. Alla fiskare som bryr sig om fiskevård och en positiv utveckling för våra vatten, natur och fiskepassion borde bli medlemmar idag. Men det känns inte som att de är riktigt på hugget, för det har inte varit. Nu har det visserligen inte varit några större fiskar heller då, men de smackar ju inte bara i. Där. Fisk bättre. Hov. Härligt Karl. De är så arga här. Boom! Snyggt. Yes! En lite bättre fisk.
En gator gum. Spinnfiskar ganska hårt över 3,5 meter över vattnet. 83. 83. Yes! Snyggt. Det här känns väldigt bra nu när vi har fått en lite större fisk. Gator gum med en 18 grams bly på 3,5 meter spinnfiskar ganska så fort. Då sa det smack. Vi börjar med en 50 och sen har vi klättrat. Var ska denna dagen sluta på? Det verkar ju som att den var väldigt aktiv den fisken också, så den bara smackade i. Så jag får hoppas att det står fler här nu. Ja, din Bamse, Björn. Nu får du dra på en här. Vi kommer. Snart. Och mycket att äta upp sen annars. Så är det. Du har gått ut hårt med glidningarna till de andra. Så är det. Måste tro på det. Ja, visst. Självsäker och ödmjuk samtidigt. Ja. Så är det ju gambling. Vi gamblar ju. Går det hem, då är det ju stor vinst. Hade jag legat upp i norra nu och vi hade stått med bara ett hugg, då hade jag legat och kräkt över relingen i ren panik, kan jag säga. Men här, nej. Vi gnetar på här på samma fläck, snurrar fram och tillbaka och nya grästussar och giggarna, de börjar närma sig här, så att vi vet att de är en fisk, för Riddes glappkäft avslöjar dem ju bakom en udde här. Det är bara kul, såklart. Hoppas den är stor. Hoppas den är stor, men de får inte dra iväg för mycket. Men de ligger där borta, så att de tror ju också på området. Det är ju inget snack om den saken. Vi har ju egentligen 2 riktigt bra ställen till här. Men vi vill liksom inte släppa det här heller. I och med att de ligger här så är vi rädda på att de kan åka in här och banka på det här då, om det inte skulle bli någonting. Och så prickar de det fönstret som vi så desperat jagar liksom. Att fisken ska vilja käka. Så att vi får hålla på is i magen, det är inget annat. Den konstanta kampen mellan att ha is i magen och tro på sin originalplan eller att ändra strategin, den känner vi alla igen. Och den mentala avvägningen ser vi tydligt hos Team Sporting som just nu saknar fisk på pappret. Teamjiggar.nu har tagit ett grepp om ledningen denna förmiddag med ett fullt papper fullt av teamböjda spön med sina 4 fiskar som på så vis gått om giganten som bara har 2 fiskar men med betydligt bättre kvalitet. Kolla lite olika grejer och dricka vitamin well. Jag känner ju han som gör vitamin well. Jävligt bra faktiskt. We go way back. Ja, way back. Jaba, viba, allaba, tjacka ner pjuxba. Ja, men där sa du den ju. Vad sa du först innan pjux? Jaba, viba, allaba, tjacka ner pjuxba. Vad fan betyder det? Vi drar till hennes. De har de värsta sätta trosorna där. Tror du inte de kör den i Stockholm? De ska köpa trosor på hennes och Mauritz. Jiggar. Jiggar. Jakob ska klä ut sig inför fredag. Säger han till Björn då. Vi drar till hennes. De har de värsta sätta trosorna där. Oh my god alltså. Jag ser det framför mig alltså. Ja, jag också faktiskt. Han har ju en lite så slankare kropp men en lätt beidesäck mitt på. Det är så när du vet 2 sugrör de stoppat upp i röven på en. Jag säger också det framför mig. Det är roligt.
Den är bra. Den är bättre. Nej, den är helt okej. Kom igen. Ja! Alltså, vilken jävla maskin! Alltså, First class, boom! Så jävla bra! Fan, det är stekhet, Jakob! Alltså, det är helt sjukt. En bra fisk igen. Fan, Jakob, han är het alltså. Så jävla het! Meck hybrid Hulken. Återigen med UV-krokar. Första kastet. Boom! First cast, boom! Nej, jag älskar den. Jag ska trycka den på en t-shirt. Jag ska sätta Pierres bild bredvid bara för att inte rippa den helt. Jajamän. Den är inte så lång. Jag har den. Där, 90. Där har jag den. Där är 93. Alltså det är så magisk färg för sånt här väder. Mulet lite grått. Den lyser upp. Magiskt. Jakobs fokus verkar orubbligt när allt faller på plats för Team Jiggar.nu som är riktigt farliga så här i början av tävlingen. Där sitter nästa. Fan vad gött. Ja, det är ju bra här alltså. Det var ingen stor det där heller. Nu sitter han igen. Han bara hängde med. En sån här liten dartbil igen. Han är lite bättre i alla fall. Nej, han är samma. Så här kommer en 65 till. Eller knappt det. 67 va? Nej, 61. Viktade, har du 20 gram säger du? 20 gram har jag på de här. Det måste ju stå större fisk här, det är ju inget snack om det. Det är bara att de... Vevar du snabbt och sen vevstopp eller? Jag hade 2 hugg på resan in men risken är ju stor att det var samma fisk som... Där sitter nästa. Är det en håvis? Det här är bättre tror jag. Jag tror han är lite större Jonas. Ja, lite större är det här alltså. Sjukt alltså, jag kastar precis... Oj, jag kastar precis samma spår igen. Ja. Nej, det är en dartbil. Han bara släppte av. Men han är lite bättre. Nu har vi i alla fall... Den 80. Men du har ju hittat betet. Ja. Fulltids Red Ghost. Med 20 gram bly. Och snabbvevat med stopp. Det är ju din metod också Jonas. Ja. Det är du duktig på. Byt till det direkt. För nu ska det slabbas. Vi hade ju fisken... Jag har testat innan så har vi fisken längre in. Och nu har betet flyttat ut liksom 100 meter. Du, kolla vad jag hittar mer. Ja. Bete och gräs. Ja men då är det bara att stå och slaska här. Rätt vad det är så slabbar det på. Men det är bättre. Okej, det här var en 70 eller? Den är nog 75. Är han 75? Ja, det är. Nej, han är inte uppe där redan. 74 är han. Ja. Bra Håkan. 74 centimeter. Vi är långsamt uppåt. Först 65, sen långsamt ner och sen långsamt uppåt. Det kommer större. Det måste finnas större. Med all den här betestillgången och gräset så måste det finnas större fisk här. Men det måste vara kopiösa mängder gädda runt de här. Ja. En liten snärt. Ja, men den är större än det mesta vi har fått idag. Står lite fisk här ändå. Ja. Vad fick du den på då? En Buster Jerk i färgen Dofsingen. 63 då. 65, ja just det. Ja. Här då. Gott Patrik. Snask! Snask. Var han ytligt eller? Snabbt? Ja. Är du nervös Patrik? Inte så farligt än, men får se om rapporten är. Nej, det är lunchrapport ja. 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 Vi kanske ska köra lite upp på lite längre sträcka. Köra lite längre uppåt och lite närmare. Som, jag menar, de har ju haft 2 hook här på kanterna. Så det är väl, det kan vara vi ligger in mitt i, det kan vi säga. Jag ligger på 2,6 meter nu. Jag vet inte om vi ska gå närmare. Ja, vi har inte velat kasta där in någonting. Men vi kan ju gå närmare landbacken med alltså. Kan vi göra. Vi har ju kört på det jag sagt från start att vi vill gå för vinst. Och vi tror att det är den här delen av sjön som vi har chans på att dra störst fisk.
Och vi vet om att vi kommer få mycket mindre fisk än uppe i norra delen. Så det är lite all or nothing hela den här årets gäddfemman. Alltså vi gamblar väldigt mycket. Ja, det är inte riktigt min comfort zone. Jag är mer fegis än vad wienerbrödet är. Han... ja. Det är de största beterna, de djupaste hålorna. Ja, nej, vi får se. Men det får gå som det går. Det är lite så det har varit liksom. Ja, nu lägger vi 5 minuter till på det här stora jättegräsflaket. Nu har vi kört över det här så många gånger och vi har bara det där hugg från i morse, så vi måste göra något alltså. Så 5 minuter till. Ska den få smaka på en järk över det här. Lazy. Se om det kan vara melodin. Ja, den är fin. Jävlar vad han snaskar ytan. Är du beredd? Soja! Fy fan vad gott! Han är 90 till. Ja, det är det. Så jävla kul. My God, säger jag bara. My God! Jag gjorde en Alex på leech. Det vill säga, kastar ut, vävar som vanligt. Bara lyfter man spat så att betet liksom går mot ytan. Och precis när man ska bryta ytan, bara kom! Ibland behövs sådana små grejer alltså. Halleluja, säger jag bara. Den är inte så jävla lång. Den är nog fan 90. Ja, 96. Ja, fan vad gött. Fy fan vad bra är det. Vilken makalös start för giganten i gäddfemman 2022. Ridderuda och Rostaren skakar verkligen om hårdare än jordbävningen vi hade i Skåne 2008 med epicentrum utanför Bo Olsson i Tomelilla. Snyggt fiskat pågar. Fan, det är jobbigt att... Säger man? Jobbigt att fiska. Ja, tungt. Energikrävande. Eller hur? Jerkbait är det som har funkat bäst hittills, men jag tänker så här. Tjocka damer, stora damer vill ha stora beten. Så jag har tagit fram ett giant bait, elixir med fet bistrulle. Och så tar vi på en catfish och sen ett muras huvud. Bara för att trycka lite mer vatten. Den är lite mer shallow när jag sätter på muras huvud. Och det är bara 2 meter, ibland bara 1,5 till gräset. Och då vill jag gärna ha så att jag kan ligga precis ovanför gräset och peta hem den här, inte allt för fort. Vi ska se om det här är melodin, men det är ett gigantiskt bete alltså. Du ser där. Filma här, de små liven. Den där var ett bra spöböj på. Den där var bra spöböj på, ja. Den är ganska nära Ben. Om den här inte sitter jätteknackigt så är den tyngst hittills i alla fall. Ja, men den kom lite snett också. Ja, där rasslar det i munnen. Är du med? Ja, jag är med. Veva. Hela maskin! Där. Här har ni ju det här med hitta gräs. Här har ni ju beviset. De står i gräset, väntar på att en med kajbit kanske simmar förbi, eller en betesfisk, och så smäller de bara. Så hittar ni gräs, då är hälften vunnet i alla fall. Nej, den är inte så lång, den är bara stabbig. Nej, 89. Magiskt, de är så fina. Alltså, titta hur de börjar äta upp sig. Där finns det mat, kan jag säga. Där finns det fisk. Jättefina gäddor. Nu ska den här få simma tillbaks. För nu behöver vi ta storebrorsan och storesyrran och mamma och mormor och alla dem.
De är så fina. Titta vilka vackra fiskar. Vi har 464 centimeter. Det är helt magiskt. Vi har tävlat ett gäng gånger, men jag tror inte jag har haft så här bra start på en tävling någonsin. Om man tittar till 5 längsta totalt. Jag håller på att få några gäddor här på att köra med lite för mycket vikt egentligen, en 20 grammar. Det är bara typ 3,5 till 4,2 meter här. Men tricket med att använda lite för tyngre är att man kan fiska väldigt fort. Du får ner betet och så kommer det gå på rätt djup, bara att du får veva snabbare med korta stopp. Det är absolut ingenting som funkar när det är kallt i vattnet, men är det så här varmt i vattnet som kommer upp här mot en 12-14 grader som är gäddans trivseltemperatur, då går det att gasa på ordentligt. Och då fiskar du mer effektivt med en tyngre skalle. Snabbare tempo, korta vevstopp. Skeva till med veven, kort vevstopp. Snabbt tempo, vevstopp, snask. Så funkar det. Så testa gärna att fiska lite tyngre. Även att ni tycker att djupet är lite för litet. Det kan ge riktigt bra resultat. Snask sa det spöt. Ja. Jag surfar runt på den betesfisken och kasta och sen snask. Så ungefär är det. En till så har vi fullt papper i alla fall. Så. Samma. Ja, han är 76. Ja, okej. Han tog på en bulltis med 20 gram igen, Red Ghost. Det är den de vill ha idag. Det verkar onekligen så, hörde du. Så. Yes! Fan vad bra. En till i alla fall. Fundera med jag tror det står större fisk här, Jonas. Det är bara att de inte är på. Det. En fisk kvar till fullt papper, hörde du. Ja. Nej! Nej, nu jag tar fan på det. Jag tar på en Red Ghost jag med. Det här går inte. Just nu fiskar vi utanför ett ställe där gäddan har lekt. Och vi står på 4 meter ungefär. Det varierar såklart lite grann, men vi har betesfisk under oss och det är nyckeln till att det fångas lite fisk. Och nu har jag slängt på en Bulltis Red Ghost också, så nu kanske jag också får lite fisk. För det har bara nappat på det. Men Bulltisen verkar de ju vilja ha, för den hugger de ju faktiskt på riktigt. Ja, de tar den lite bättre. Inte bara näbbar dem. Ibland, vissa dagar gäller det att hitta just det där, rätt färg, rätt bete. Det där lät som där, vad heter det? Glasögonreklamen. Rätt glas och rätt bågar. Oj, jag slog det. Det var det du hade kastat. Här sitter den. Bulltis Red Ghost. Den här är 40 cm exakt. Ja. Jag tar in han sådär. Nu ska du få mäta in. Tack. Fullt papper. Det här är ingen stor gynnare. Men det sätter... Ja, fullt papper. Ja, vi får fullt papper nu. Se om det är någon slags... Mäter han 40 eller vad blir det? Ja, nästan 50. Ja, 50 51. Jaha, 51 centimeter. Fantastiskt. Nu har vi fullt papper. 51 centimeter. Det är helt galet med fisk under båten. Bulltis Red Ghost. Det är helt sinnessjukt med fisk under båten. Hejdå! Nu kan det bara bli bättre. Det kan inte vara långt kvar till rapporten nu, va? Vad är klockan? En kvart kvar eller något sånt här. Ja du, jag vet inte, jag har ingen klocka på mig just nu, men... Nej, men det är väl någonting sånt där. Ja. Det vore ju trevligt med en uppgradering här nu. Ja, det sista som händer innan vore ju behövligt om inget annat. Precis. Det har varit tufft här nu på förmiddagen. Nej, en liten snarare. Du förstår att jag ska bara med. Ja. Det var samma size. Same. Det blev det i alla fall. Ja? Det blev samma size. Det blev samma size. Men det är inte det här med att man ska känna tafs, va? Tafskänning. Ja. Godkänd fisk. Jag ville komma ner och få lite långsammare rörelse men ändå veva på ordentligt. Så 18 gram klippbly på den här. Och den är ju väldigt mörtliknande eftersom den heter Snaska mörten.
Ja, nu har vi kommit till nya spotten. Vet inte så mycket om den mer än att vi tror att den kan vara bra. Jag ska citera mina goda vänner i Norrland, i Skellefteå, Team Local Fishing. De har en väldigt härlig norrländsk dialekt och när de fiskar och det går trögt då säger de alltid: jo, det är klart det snurrar i tankarna. Ja, det är klart. Det snurrar i tankarna nu ordentligt. Är vi på fel ställe? Har vi rätt biten? Klart, tankarna snurrar. Men det är inget mer än så. Lugna och fina, men tankarna de snurrar. Och det jobbas i järnkontoret nu, det gör det. Nu är den här timmen kvar. Känns ju fantastiskt. Vad gör vi? Ja, vi får köra av det här och sen så får vi dra till norra, vare sig vi vill eller inte. Vi kan ju inte åka härifrån och inte ha fyllt pappret, för då är vi ju... Alltså, då är vi helt rökta. Igen. Alltså dag 1 är ju våra akilles, den är vi ju sämst på jämt. Ja. Och det här är den sjön som ändå så ska vara den som... Den här trodde ju man ju alla på att den här är ju liksom safe för att... Liksom... Fyller pappan och får fina fiskar. Ja, det är ju klart att där kommer upp. Ja, vi vet ju om giganten, vi har ju hört dem stå och vråla så att... de har ju fått ett par. De har i alla fall fått 2-3 stycken. Ja, det lär de ha. Nu håller det ju inte med en i timmen längre. Vi behöver ju, här skulle vi behöva nu 2 innan lunchrapport och sen åka upp och i alla fall förhoppningsvis fylla pappret där uppe. Vilket jävla hugg det var på wolfen. Var vi här på den här sidan? Rätt ut här. Nej, fan! Oj, han tog igen. Det var en bättre firre här också. Shit, han tog igen. Helt sjukt! Men han slet den bara i svansen. Är det 3:e gången gilt nu eller? Då är det ju succé. Kom igen nu. Kom igen. Ber till fiskegudarna att det står packat med fisk i det här. Nu har vi bet oss in i den här viken där vi börjar och röstan fick en på 99 cm. Men något som är fruktansvärt viktigt när man ska fiska så här grunt. Man vill ju inte skrämma den. Vi har i och för sig en elmotor, men den låter ju den också. Så att om man tittar här på sjökortet, det spåret här fiskar vi i. Och då har vi givetvis kört in i det spåret, för det är ju där vi har fiskat. Och då har vi förhoppningsvis knipit de fiskarna som stod på den lilla kanten. Så följer vi spåret in, vi kommer till att gå ut och så göra en ny drift i mitten här istället. Förhoppningsvis på helt ofiskad fisk. Så håll tummarna hemma i tv-soffan nu, för giganten, det brinner till och med så att cykelpumpsjägaren har börjat maxa upp sig lite grann. Den är dåligt krokad som fan, säger det är en cykelpump. Skitsamma. Klart minst idag, men skitsamma. Han har ju fan Mac Hybriden som en jävla cigarr i flabben. Men det kan nog vara en fisk runt 80. Så vi skiter faktiskt i att möta den och släpper i den igen. Vi fiskar bara stor fisk i gigantens spel. Just kidding. Kom här kameramannen. Han har tagit oss med en jävla cigarr, kolla. Den är väck. Den var väck innan. Fan vad bra. Fan. Är den bättre? Ja, lite bättre. Är den nöjd? Ja, vänta. Jag hovar dem med fisken i. Fan vad bra, Röstam. Ja, då hade de flyttat över här alltså. Ja, fy fan. Där har vi metersfisk. Fan, han är stark. Tappat den. Nej. Oj. Ja, bra fight är det. Är du med? Den är störst idag. Ja, det vet jag inte. Jo, på helvete. Full papper, fy fan!
fan, säger jag Så bara. skönt. Vi ska bara, fan vi kan Vi ska njuta nu. njuta. Ja. Detta är gäddfisken här som bäst. Dubbelhugg. En cykelpump. Då förstår ni vem som har tagit den. Och en bäst. Han har en stor fisk i svalget. Alltså stjärtfejden sticker upp. Kolla. Du ser han alltså begat i sig. Här kommer ett snaskigt fiske ska jag säga. Vi möter den cykelpumpen för den ska bara i. Ja. Han vill inte bli 75. 74. Målgest. Bra Röstan. Fy fan vad bra! Fy fan vad bra! Fy fan! Vi fiskat fullt i gäddfemman. Ja, det är ju underbart. Eller hur? Ja. Det är ju fan bara så. Tjo. Nu kan detta bli riktigt bra, alltså, tror jag. Ja, jag får den bort i 91. Ja, men det är en fantastisk fisk. Den får vi ta en slow. Så jävla skönt. Full papper i gigantens båt och då ska det tilläggas att 4 av dem är över 90 centimeter. Så vi har en cykelpump. Eller ja, den har passerat cykelpumpsträcket på mölbrädan. Men en lite mindre fisk då, som också var naggande god. Så det är väl den vi ska försöka putta bort, tycker jag. Den här måste vara bra, den var så jävla tung. Ja, den här är bra. Den har rätt skakningar. Den här måste vara bra alltså. Den har helt rätt huvudskakningar. Det bara tog tvärstopp. Va? Den där kändes ju jätteliten. Ja, dra in den först så ser vi. Ja, det är jättekonstigt. Vad fan? Vad händer? Han var inte alls bra. Det är en fin fisk. Vad som händer? Tog stenhårt, bara tog tvärstopp och så gjorde den här... De där riktiga eller? Ja, och sen bara tung. Okej, du kämpar. Jag får ge den en eloge. Kämpe. Jag kämpade ju tappert som en stor i alla fall. Körde på en Wolf Creek Shad i hulken, så kiwi i buken. Får se då. Jag tror inte att det är en uppgradering, men vi kollar. Ja. Jag får ge den en eloge. Du kämpade som en stor. Den här behöver vi inte mäta, den är typ 70. Ja. Okej Jakob, sista kastet innan lunchrapporten. Sjukt spännande. Ja, ska vi dra en gris? Ja, men ska ha nice lite mat också. Tokhungrig. Ja, jag är skithungrig jag också. Sista kastet. Ja, sen så får vi se hur fasiken det ser ut. Nu är det snart lunch. Lunchrapport. Vad tror du om det? Jag tror att vi ligger sämst och att vi måste verkligen skärpa till oss. Ja. Men vi har gjort det vi har kunnat. Vi har legat på betesfisk och fiskat. Det känns helt rätt. Men vi får bara smågäddor och vi får inte mycket napp helt enkelt. Ingenting. Men ja, vi får se på rapporten. Det är då vi ser. Du är för snabb. För snabb? För långsam då. Ja, sista kastet för dagen, eller för förmiddagen. Tyngste sista kast jag har gjort på länge. Riktigt tung förmiddag. 0 för 3 hugg. 3 tappade fiskar. Då vinner man ingen gäddfemmaren. Då kommer man sist. Då måste vi åka. Vi kan inte stanna tyvärr. Det går inte. Fast vi gärna vill stanna. Det går inte. För vi kommer aldrig... De här fiskarna skulle vi ha haft för att fylla pappret här nere. Det är så få fiskar här nere så det kommer inte gå att fylla pappret på eftermiddagen. Det tror jag inte. När man står här nere så kommer man helt noll första dagen. Då är gäddfemmaren över för vår del. Vi måste upp och fånga 5 fisk. Det finns inget att välja på. Jag ska swimma. Det sista kastet. Säkert kort.
Ja! Fy fan vad missnöjda vi är. Nej, skojar bara. Vi är med oss som små prinsar, gör vi. Jag tror vi ligger tvåa. De som ligger i etta har typ 480 cm och sen de som har sämst resultat har typ 410. Det är tight. Ja, det tror jag också. En otroligt spännande inledning av Gäddfemman 2022 med stora skillnader mellan teamen. Det gäller att vara på rätt plats vid rätt tid, vilket vi kan se att Team Jiggar.nu lyckats med denna förmiddag på totalt 464 cm och leder med endast 2 cm framför Team Sportfiske-giganten som briljerat hittills dessutom med episodens längsta fisk på 102 cm. Team Upplev håller en tredje plats på 327 cm med böjda spön strax bakom med sina 316. Team Sporting avslutar första halvan av dagen med blankt papper. Frågan är hur deras strategi kommer att se ut under eftermiddagens fiske och om de lyckas att komma i kapp. Nu ska vi se här. Picture Junior, Dofsingen, Snaskmors, Dofsingen. Det där är inte Upplev. Jag får inte känslan. Det där är inte Upplev. Aldrig. Ja, vi får se. Vad står det då? De har fått på Kuma Swim. Hulken. Och sen har de fått på Mac Hybrid Hulken. Då vet vi vilka det är. 0 centimeter, 0 fisk. Team Fiasko Sporting som ska göra tidernas upphämtning. Nej, jag tycker vi ligger kvar en stund till. Ja, vi ligger kvar så länge vi har betesfisken i närheten här. Så. Ja. Det är bara en tidsfråga innan gäddorna börjar hugga. Jag tycker att vi ligger kvar här. Vi vet att vi har den här djuphålan. Men jag tycker faktiskt att vi ligger kvar här. Jag tycker också det. Och bankar här sista timmarna vi har kvar. Ja, det är jävligt trist för dem. Det laget som inte har en jävla fisk på pappret. För vi vet hur det känns. Men så är fiske. Det är inte alltid bara åka ut och bara smälla i grejerna. Vi har fångat 5 gäddor. Och de har fan varit bra, 4 av dem. Det. Och då visar det sig på scoreboarden. Så att nu håller vi tummarna för giganten. Vi ska höja oss och de andra ska inte göra skit. Nej. Och vi ska ta hem detta här. Så vi ses i episod 2. Hej. Hej. Mina damer och herrar, vi ses i nästa episod. Vill du visa uppskattning för Gäddfemman och alla inblandade så prenumerera gärna på YouTube-kanalen och Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook.